Det är lite knepigt så här tidigt på dagen faktiskt att komma igång. Jag kommer fram till att det är det tidigaste giget vi någonsin har gjort. Fan, varken ni eller vi har gått och lagt oss här. Ja, vi sa inte lagt sen va? Nej. Han är borta, inte gått och lagt sen, säger jag. Ni får gissa vilka i bandet som har sovit och vilka inte. Om ni lämnar in svaren där så drar vi en. Ni vinner en tortröja. Det här är en gammal låt som handlar om pappersbruk. Jag känner på lukten att ni har något här i närheten. Det är skutskär, va? Det är festival. Eller är det festival? Luktar lite Roskilde också. Det är lite gammal, hej!